Ja, vi har fått hit en liten krok till en hjullastare som jag vet inte när jag ser hur den har blivit böjd. Jag tänker på Björn när jag ser det. Jag vet inte varför riktigt, men eller vad du säger. Nej. Nej, okej. För sådana dåliga svetsar gör inte jag, även om jag inte kan svetsa. Ja, nu tänkte jag inte på svetsarna. Jag tänkte mer på det böjda. Att det liksom... Ja, som det gör på dig. Såklart jag började jobba för dig så Ja. då är det ju inte... Precis. Det är ju någonting som inte stämmer här. Nej, det är precis helt rätt. Ja, men vi ska se om vi förändrat om det där lite. Om det blir bättre, det vet jag inte. Det får de prova sig, så får vi se om det blir bra eller inte. Så vi kör på. Ja, vi får ta och slipa av lite så att vi kan börja rikta lite. Den här kallar vi för k**kan. Rätt käckt med sån här när man inte kommer åt att slipa. När de har på punktsvetsat emellan eller kört bara lite emellan. Om man nu behöver svetsa emellan så hela det färg och rost under det. Det brukar vara rätt käckt med den. Det är nästan som sandbläster typ. Och vad heter den egentligen? Jag tror att den kallas för nålhammare. Den här satt ju bara med ett par svetsar lite grann, så jag tänkte att det är lika bra att skära av den. Vi tar den i pressen och ser om det funkar. Så blir det bättre också, tror jag. Sen efteråt så kan vi svetsa ordentligt där nu när vi slipat rent under och så. Så slipper det bli, se ut som att Björn har svetsat typ. Så roligt svetsa ut. Så då, vi gör en test om vi kan rikta den. Vi ska ta och höja upp bordet lite. Det känns lite onödigt långt ner. Då får vi se om det blir någon ändring på den och se hur den ser ut där. Det är alltid lite lurigt att hålla på med sånt här, så det är sådana jäkla krafter i det, så att jag kanske får byta trosor och ställa till. Så det blir en kort skillnad. Ja, det är ju gott. Det blir bra faktiskt. Jag nästan bara lite så också. Ser den så. Då är den lite rund där. Och på andra hållet blir den hyfsad i alla fall. Jag testar nog lite så också. Det får duga så. 120 mm ska det vara däremellan. Det är ju bara 70 där nu. Vi har nog räknat fel. Nej. Men det var bara Claes bra. har räknat fel. Så den här kan vi kapa av 50 mm till, så då får vi bort det värsta. Så det var ju jättebra. Ja, vi kapar av den. Det är lika bra. Vi kör där. Det ska vara så nära bladet som möjligt. Annars kan det lätt bli snett. Att man har det så nära materialet som möjligt. Ja. Så då. Nu är det rätt mått. Förhoppningsvis. Vi ska ta och kapa av en 70-axel och se om vi kan vända på den så den blir som en liten bock eller vad man kan säga. Men vi får se om det funkar. Vi kan nog göra lite gött. Så kan det få ett litet mothåll sen när de ska, så att det inte kanske glider av lika lätt, tror jag. Vi får nog se. Om inte annat så får den designen som stora ljuddämpare på lastbilar typ. Kan inte vara något.
lite rundare i alla fall. Den är mjukare. Ja, vi ska se om vi kan ta och skära av lite fas på denna, så blir det lättare att svetsa ihop det. Vi får se om det duger. Vi får se. Jag vill slipa till det lite så kanske det blir en bra svetsvåg där. Ja. Det duger gott. Så, vi tar in allt, Björn. Ja. Ja, det blir nog bra. Så, har du lyft dit den snabbt. Har du vet eller? Jag vill inte ta på båten inte. Jag ska ta en till gång. Vad hade du skämtat? Korta. Man får slipa bort det här glödskalet för det blir inget bra att svetsa i det. Så, vi ser om vi kan nästa ihop dem. Det är väl inte supernoga, men det är väl bra om det blir något sådär i alla fall. Då förvärma lite. Så, det får nog duga. Så då. Det får nog
och duga där. Jag tar nog nästa den där. Och bara köra på och sen ska vi bara lägga på ett par bitar här och jag tror att det ska hålla i alla fall, vi får se. Ja. Sätt på gasolen. Tryck in den svarta knappen. När du öppnar gasoltuben så ska du bara öppna typ som ett halvt varv. Varför ska man göra det? Det vet jag inte. Om det händer någonting någon gång så ska du inte stå över i elden utan du ska bara kunna stänga av snabbt. Det har varit ett fint jobb för dig detta, Björn, du som gillar att sitta med full värme i bilen. Ja, vi försöker köra fast den så det blir färdigt någon gång. Ja. Du är nästan lika bra som mina. Därför kan du fortsätta nu. Du ska ju få lära dig svetsa. Ja, bra Björn. Och så då är det bara för dig att svetsa färdigt där och så... Kan du själva kaffe eller? Så det ser bra ut. Det är bättre, nog svårt att göra, men Du kan göra det bättre så. du har gjort ett bra jobb. Det är därför jag låter dig svetsa istället för att jag ska svetsa. Så jag skulle lära mig eller? Ja. Och så är det bara där och där på Ja, sätt. vi drar hit den vita svetsen. Ja. Perfekt. Så är det dags att svetsa. Ja. Det är lätt att det blir färdigt när man håller på att svetsa bara en massa på ett ställe så här, men låt se. Har du diamanten igen?
man inte är rädd om ytan så här så kan man hålla på så här, annars så får man bara slå bort precis där de är, tycker jag i alla fall. Man håller på smårepa så. Det duger nog för det. De ska ju bara flytta stora 30 kubis containrar, typ lastväxlarcontainer ska de flytta med. Vi får se om det funkar. Ja, så nu ska jag måla den och så ska jag bara ta av den lite först. Så nu ska jag börja kärra fram och galler ska av och det sen lasta på den på kärran och det så är det åka in med den sen. Så nu ska jag skylla in kärran och lägga på den. Man vill ju hellre ha vikten längre fram och man ska kunna lyfta som går att göra. Det är så jag har fattat att man ska, om det är bra att det ska vara tungt men man ska ändå så kunna lyfta. Om det är 100% rätt vet jag inte men. Så nu ska jag backa in dieseldoris och koppla på kärran. Om du undrar varför den går under så är det bara för att det är så pass den hänger så pass nära backen annars och annars jag känner mig så hängde den så och släpade och då släppas den backen ungefär som den har gjort där och så går den sönder. Så nu ska jag även ta och köra lite fett där. Jag vet inte egentligen varför, men det är antagligen, det sitter antagligen sådana smörkoppar där för att fötta in så att den kan gå enkelt. Antar jag att det är till för. Om ni funderar någon gång på hur ni ska göra av den här, allt sånt här när man har dragit fast spännband, så kan man rulla ihop dem så här. Nu var det länge sedan jag gjorde detta så att jag kommer att göra fel bara för det, men han som gjorde ordning traktorn och han visade oss detta när vi byggde plåten i bak. Så var det, Björn. Och så tar du här och så genom hålet. Så eller? Ja. Och så öppnar du upp och drar den utanför. Så. Ja, och så en på vardera sida och sen är det bara till att lite längre upp så att den tar ungefär i mitten ungefär. Och så är det bara till att dra åt. Så var det. Så. Då satt den tydligen väldigt bra. Ja, jag har gjort ett par gånger och det har funkat varenda gång. Perfekt. Då visar du mig nu, Björn. Så blir det lite mer flyt. Så det är bara att se till så att man har ett hål så att det kan komma igenom. Det gillar du, va? Ja. Det är skönast så. Ja, bra. Så. Perfekt. Ja, men då är vi nog färdiga med kroken. Björn ska lämna den bara. Så vi får väl hoppas att det funkar. Annars så får vi skära av och ändra om lite i så fall. Jag vet inte mer med det. Så vad du säger nu, Björn? Ja, det Claes har gjort ett bra svetsjobb så han får fortsätta svetsa. Ja, vad snällt. Det ser bra ut och så får jag hoppas på att det funkar. Precis, det hade varit gött.
Det verkar funka som det ska. Ja, det blir riktigt bra det här. Ja, men vi kör på det så länge då, så tack för att ni har tittat, så får ni ha det. Ha det, hej. Hej.